Det är en viss känsla av att veta att man har lyckats åstadkomma hela träningsveckan så här efter ett benpass. Det är en känsla av stolthet och att man har utfört någonting. Ibland i livet måste man fokusera på det som man kan göra någonting åt. Och inte kolla på allting runt omkring som du inte kan göra någonting åt. Och då är det bara att köra på och göra sitt bästa. Och påverka det du kan påverka. Och i mitt fall, hälsan. Vi får ha det bra allihopa. Ha en trevlig helg och så kör vi igång och tränar här på måndag igen.